nog, ser ni vart jag står? Det ser ut som att jag står i Narnia, aka Winter Wonderland. Och det har snöat, alltså det har snöat första gången den här vintern. Och jag är helt överlycklig. Jag har även på mig min 2 meter långa tomteluva och en tomtetröja för att fira detta och för att ni ska komma in i spirit. För jag tänker att jag lägger upp den här videon någon gång i början av december. Så att det här blir liksom som en vlogmas. Jag ska göra en vlogmas i år. Jag kommer inte kunna vlogga varje dag för att jag kommer jobba i butiken. Men jag kommer i alla fall vlogga minst 5 vloggar under hela december. Där jag kommer göra allt för att ni ska få med om Christmas spirit. Så jag ville bara starta vloggen här utomhus i kylan och i snön för att det här kan vara den bästa dagen på hela året. Min plan var verkligen inte att vlogga idag. Alltså, inte alls. Och sen så när jag vaknade upp och såg snön, då kände jag att yes, det här händer. Jag måste vlogga. För att det är inte ofta man kan vlogga när det snör. Och ni får tro att jag är sjuk i huvudet. Kanske är lite för julberoende. Det bästa med den här tröjan är att du kan liksom flytta alla grejer på den. Så att du kan designa den in i en Christmas tree. Alltså hjälp mig jag. Så planen idag är helt enkelt att jag ska vlogga. Det är fredag den 29 november. Så jag känner ändå att det är okej att ha sån här Christmas feeling. Tycker jag ändå. Ni bara nej. Alldeles för tidigt. Jag har också suttit frustrerad hela morgonen för att folk på min Snapchat har typ suttit och klagat över snön. Jag bara men snälla. Ska ni vara såna party poopers? Det är ju faktiskt jättetrevligt det här. Just det, dagens planer. Jag ska på event. Så gud, vem har jag gått och blivit? Jag sa att det är min förra vlogg och bara jag hatar att gå på event, det är så stelt. Men jag känner att jag måste ju step out of my comfort zone. Är det någonting som man inte brukar göra så tycker jag absolut att man ska göra. Och det är, så, det är verkligen inte att jag hatar ett covid-event. Absolut inte. Det är bara att eftersom att jag inte känner så många influencers. Gud, det lät så tantigt. Men eftersom jag inte känner så många så är jag rädd för typ att jag ska vara en outsider. Jag är rädd för att det redan är liksom en grupp av människor. Och jag vill inte heller liksom, jag har inget behov av att trycka mig in i den cirkeln. Utan gå på event är mest för i sådana fall för att socialisera mig och ha kul. Och sen så är jag en social människa och jag vet att alltså, många influencers är jättetrevliga. Jag har träffat flera stycken och det är liksom inte det är, jag ska inte ha mina förutfattade meningar så att säga. För att många är jättetrevliga. Så jag ska i alla fall gå på event idag med Frida. Sugar Bear Hair har ett event där vi ska baka någonting, kakor tror jag, på chokladfabriken på Söder, om jag uppfattat det helt rätt. Men jag tänker att jag ska göra ett litet julmontage här till er i början av den här vloggen, så att ni får lite julfeeling, för nu är det december och jag hoppas att alla er njuter av den här tiden, och även om ni inte gör det, försök appreciate the little things som snow, Christmas movies. Jag kommer att mala dem själv. Jag kommer kolla på alla julfilmer från den 1 december till den 24 december. Och självklart även kolla på julkalendern. Det är faktiskt skitbra. Alltså mina föräldrar brukar även kolla på julkalendern. Så för er som säger att det bara är till barn. It's not. Give it a try. Så här kommer mitt julmontage. Oh, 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 oh. Där har jag släppt ut min inbakade fläta. Tips om man, jag vill inte använda för mycket värme på mitt hår, så då brukar jag så min inbakade fläta så blir så här. Då kommer det inte vara så här mycket, alltså så här lockigt sen, utan det är bara nu i början för att jag precis har släppt ut det. Men sen kommer det bli lite mer loose. Jag ska i alla fall gå och sminka mig lite nu, så visa er min outfit och lite så sen. Okej, så jag tänkte visa er min outfit lite snabbt. Jag ville vara ganska bekväm för att det kommer vara kallt ute. Så jag har en kashmirtröja som är lite såhär beige-brun typ. Armbandet är från Angelica Blix kollektion med Safira. Jag får mycket frågor om mina ringar, men det är bara så här, alltså väldigt speciella ringar som jag fått under vissa occasions. Typ såhär 18-årsdag, mina kompisar, mina bästisar och lite så här. Ja, den där är från Edblad. Men andra, annars är de väldigt liksom personliga och lite fina ringar. Sen har jag de här byxorna. De kommer ifrån Levi's. Det är 501
kropp tror jag. Och sen tänkte jag ha mina Dr. Martins med tjocka strumpor i. Och en pälsjacka bara. Men jag tänker att jag visar det när vi ska dra. Okej, här är min outfit. Jag har mina Dr. Martins platform. Bästa vinterskorna. Om man har så här tjocka strumpor som är höga så att det inte är oskönt att gå i dem. Sen har jag bara en sån här pälsjacka, tröjan och sen mina byxor. Så att det här är liksom... Och mössan får jag alltid jättemycket frågor om. Den kommer ifrån fall, winter, spring, summer. Fan, vad kallt det är. Jag håller på att dö, det är så kallt. Okej, jag tror jag har hittat rätt nu. Och jag ska bara leta efter Frida. Hon ska stå här någonstans och gömma sig. Hon stod precis, eller hon sa att hon stod precis bredvid sin Tinder-dejt på Snapmaps. Hur vackert är inte Stockholm? Va? Så jävla fint. Wow. Wow, wow, wow. Jag tror att hon står där bort. Frida! Kolla, där står hon. Stackaren har satt och väntat mig i minusgrader. Vågade du klackar? Men gud, ska man vara finklädd? Vad, du är så snygg. Wow. Vadå? Tinder, här får jobba där inne. Wow, vad ska du göra, Frida? Vi ska göra kakor. Ja, varför ska du få för kakor då? Bara för fashion. Ja, såna där va? Eller? Såna där. Ja. Oj, vad man såg. Du lusar ut, jag trodde att du var lite... Jag trodde också det. Det är inte så. Okej, hörni, jag är hemma från eventet nu. Det var faktiskt väldigt mysigt. Träffade lite nya människor och så det var väldigt trevligt. Man ska inte vara negativ innan man har försökt, i mitt nya motto. Jag kan visa vad jag fick i goodiebaggen. Så det var egentligen ett event för Sugar Bear Hair. Nu vet inte jag hur mycket ni ser mig så. Som är de här. Jag tror att ni kommer känna igen. Det här företaget var i alla fall. De har släppt en ny som heter Women's Multi. Som jag tror har en ny smak och har typ lite nya vitaminer och grejer i sig. Man fick en gullig liten necessär. Hårband. Och en söt liten nagelfil. Grejen är att man får tydligen bara äta 2 sådana här om dagen. Och på det där eventet tror jag att jag åt typ 6 stycken. Jag vet inte om det är farligt att överdosera, men nu är i alla fall väldigt mycket vitaminer i min kropp. Det är ju, vi lyssnar på musik. För er, fun fact, jag har på min bucket list innan jag dör att jag vill gå på Michael Bublés julshow. När han sjunger. Visste du det? Nej, det kan man. Men det visste du väl? Nej, men det kan vi göra någon gång. Ja, mamma har köpt en sån här krans så vi ska lägga in en liten sidenband. Amaryllisar är jättejuligt. Ja, jättefint. Amaryllisar, nu är vi vita men vi brukar ha röda till julen. 1 december är ju på söndag men vi är lite ivriga i min familj. Eller okej, jag är väldigt ivrig och sen så är väl alla väldigt julkära. Så vi ska julpynta idag. Jag och mamma, det är fredag och det är mysigt. Så där satte vi en bara en sån där gren. Och sen så även här, nu är det lite stökigt här. Men här är det lite tulpaner och lite eukalyptus och lite olika grejer. Superfin. Är det fin? Mm, fin. Tycker jag.
Välkommen till familjen Jorge. Ja, bra. Bra. Så där har ni då återigen pausat den här julmusiken. Jag har kunnat på den hela tiden i bakgrunden av mina videos, så att det är skitstörande med den här copyright-lagen. Blir lite småirriterad. I alla fall, jag har bytt om till lite mysigare kläder och även tagit av min örhängen. Jag vet inte om det bara jag, men jag gillar inte att ha på mig örhängen när jag bara är hemma i myser. Update på det här då. Mamma och jag handlar lite, så vi ska göra lite apelsiner med såhär nejlikor. Sån här då. Så man sätter i sig, doftar det jul i hela huset. Och lagar lite pasta. Jag har inte ätit riktigt god pasta på jättelänge, så jag är jättesugen på det. Och sen ska vi såklart sätta upp allting som har med julbelysning att göra. Och ni ska få hänga med. Oj, vad fin den var, vad pampig. Visst var den fin? Ja, jättefin. Ha? Ha? Hur många poäng ger du på kransen 1-10? 9. Okej, då har det blivit dags att göra lite mat. Grejen är att mamma tänkte laga maten, men jag tänkte att jag ska vara med och laga mat för att det är kul. Jag älskar att laga mat, jag tror ni har märkt det här på min kanal. Jag brukar göra snabbspolningar när jag lagar mat. Jag ska laga pappardelle med con salsiccia med från Paolo Roberto. Salsiccia är ju så här en italiensk korv, är det? Italiensk korv? Kryddikorv? Ja. Så ni ska fänga med. Landslagsläger för landslaget, för han spelar fotboll, han är så duktig. Han kommer bli så sur att jag säger det här. Men man får faktiskt skryta lite om honom, för att han är väldigt duktig. Så därav är vi bara 3 personer vid matbordet den här kvällen. Vi brukar alltid äta middag tillsammans, men just idag så blev det inte så. Men nu ska vi smaka, aldrig ätit där förut, så det ska bli jättespännande. Okej, du måste göra first impression på min mat. Ja, det ska jag. Det är ju min också. Okej, mamma också var med. Visst är det gott? Visst är det helt fantastiskt gott? Visst att sitchan som heter blir lite starkare, jag gillar ju stark mat. Hej hörni, det är Lovisa från framtiden. Jag ville bara avsluta den här vloggen, för jag har märkt att jag glömde att göra det. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den, jag har lagt ner jättemycket tid på den. Så om ni tycker om de här vloggarna och vill att jag ska göra mer julvloggar, så tryck gärna tummen upp. Jag har, och kommentera, jag älskar att läsa kommentarer, jag läser alltid kommentarer. Jag har jättemycket bra idéer nu inför julen. Jag ska bland annat göra, köpa julklappar på en budget och massa andra roliga grejer. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon, så ses vi nästa. Puss och kram!